Hej och välkommen till Systrar som odlar. Den här podden är till för att informera, intressera och inspirera dig till att odla mer. Och om du vill ha mer inspiration finns jag, Lovisa, både på Youtube-kanalen Gladiens Odling och på instagram där jag heter gladiens-odling. Välkommen! <laughs> som odlar. I det här avsnittet så tänkte vi prata om kryddväxter. Både jag och Lovisa har ju odlat en del kryddor. Och jag står nu i ett val att antingen ta frön från mina kryddväxter som har gått upp i blom nu och så nytt, eller köpa nya plantor och så vidare. Så vi tänkte helt enkelt prata lite om ifall man ska så kryddväxter, om man ska plantera, köpa plantor och så vidare, och lite kring det. Mm. Men först, veckans grönsak. Ja, och veckans grönsak, den här veckan tänkte jag att vi skulle prata om bondbönor. Och det är ju ingenting som du har någon erfarenhet av, tror jag. Nej, jag har inte odlat. Det som är med bondbönor är ju att... Bondbönor tillhör egentligen släktet så det är egentligen inte en böna på det sättet. Vilket innebär att bondbönor kan man så i kall jord, men bönor kan man inte så i kall jord. Risken är att de ruttnar då. Så det som är fördelen med bondbönor är ju att de kommer igång väldigt tidigt. Jag kan snart skörda mina bondbönor. Jag brukar skörda i mitten av juli. Det är i början av juli när vi spelar in det här avsnittet. Så eh, det, det som är positivt är ju att de blir skördeklara mycket tidigare än andra bönor i trädgården. Jag tycker att de är ganska lätta att odla för att de eh, de, de växer på helt enkelt, de tillför ju också kväve till jorden så att de gödslar ju på ett sätt den växtplatsen som de står på. Det som kan vara lite problematiskt är ju bladlöss på dem, men det brukar man kunna stoppa lite grann genom att bryta av toppen, för det är oftast toppen som blir mest angripen. Men det är ju någonting som man kan så tidigt på våren och så skörda i mitten på sommaren innan de andra, äh, de andra bönorna har hunnit bli färdiga. Och det jag gör med bondbönor då, det är ju att jag antingen torkar dem, eh, och då kan man ju liksom mala ett mjöl och göra falafel och sånt på. Det är ju det som falafel är gjort på, det är ju bondbönor. Mm -hmm. eh, så jag trodde det var då. Man kan göra det på kikarter men det vanligaste är att man har full, heter det, den bönsorten på arabiska tror jag. Ah, okay. Att det är bondbönor som man använder främst då. Mm. Nu när jag har kollat upp det här så har Julia helt rätt. Det är kikärtor som falafel är gjord på, men den rätten som jag tänker på, det är en plattare variant av en egyptisk falafel och den är gjord på bondbönor. Och man kan ju göra falafel på färska bondbönor också, men det är nog vanligast att man använder de torkade för att få det här mjölet. Då, eller det grova mjölet är det ju. Mm. Men någonting som jag tycker och förespråkar att använda bondbönorna till, det är ju guacamole. Mm. Och Jag vet att jag har bjudit dig och din man på det någon gång när ni varit hemma. Mm. Då gjorde jag guacamole på bondbönor istället för avokado, då. för jag köper i princip aldrig avokado. Jag tycker det känns ja, lite dumt när det exporteras så långt och så. Mm. Så där kan man ju verkligen använda bondbönorna till en sak som är ganska exotisk annars. Liksom. Mm. De, de smakar inte så mycket, eh, de är ju inte lika söta som en ärta eh, och de har ju lite den här böniga, jag vill säga fisiga smaken, men <laughs> du förstår vad jag menar tror jag, ja. alltså det är lite så. Här. ja. Mm. Eh, men jag tycker att de funkar bra eh, och, och man kan ju använda dem till massa andra saker, men eh, testa om du odlar bondbönor, testa att göra guacamole på det, för det blir suveränt. Mm. Ja, och om du vill se mer om bondbönor så har jag ju såklart videos om det också på min Youtube-kanal. Mm? Välkommen till Systrar som lär. ja men odlar! där och sådär, eh, och örter. Eh, vi gör ingen åtskillnad på det tänker jag, utan vi Nej. pratar om det generellt. Ja. <laughs> För vi har ingen Nej. kunskap om vad som är vad riktigt. Eh, vad ska vi börja med? Ja, eh, det jag tänkte att vi kunde börja prata om, det är ju lite där hur, hur länge en planta klarar sig innan man behöver föryngra den eller så om mm. den. Eller liksom. För jag har ju haft eh, både oregano och timjan. Mm. Som jag har haft i ungefär två år nu. Det har liksom fått övervintra i vårt uterum. Det har klarat sig jättebra, jättebra, skörd och sådär. Men nu går både organen och timjanen upp i blom. Mm. och Då tänker jag lite kring hur man ska hantera det. Om man ska ta frön från plantorna och så nytt. Eller om man ska köpa nya plantor. Eller om man bara kan låta planterna vara och hoppas på att det ger mer skörd senare. Eller hur man ska hantera det helt enkelt. Ja. Eh, både med timjan och med eh, oregano så är det ju så att det är en perenn. Så du kommer kunna ha kvar den hur länge som helst. Det beror ju lite på hur plantan utvecklar sig och, och ser ut eller så. Eh, det som kan hända när, när det gäller sådana eh, örter då, det är ju att i mitten kan det börja dö och att det blir liksom som en Ja, död cirkel i mitten och så är det liksom gröna toppar runt omkring. Så mm. det, man, det man kan göra är att man delar på plantan och tar bort det som är gammalt. Liksom. Men du behöver inte ta bort hela plantan bara för att den blommar, för det är någonting som den kanske inte har gjort första året hos dig då, men Nej. någonting som den gör annars vanligtvis varje år och det betyder inte att den dör precis som eh, om vi tänker en tvåårig växt då som vi har pratat om tidigare, mm. att då blommar den andra året och sen försvinner den, men mm. så är det inte med de här rötterna mm, okay. eh, Utan de kommer att blomma varje år och kommer att överleva förhoppningsvis då om du har dem eh, på ett bra ställe. Jag har ju min timjan och oregano ute i trädgården bara är helt oskyddad och den klarar ju sig också. Mm. Det som har varit bra för dig är ju att du har kunnat skörda på den på vintern också då eftersom den står inomhus och mm. ja, är lite grön fortfarande och sådär. Precis. Men du behöver inte eh, liksom så, alltså ta frön ifrån den och så om den eller så. Du kan ju göra det såklart men den här plantan kommer ju att överleva. Det ska inte vara några bekymmer med det men sen kan det ju vara så att man kanske behöver plantera om den, att den behöver ha lite mer näringsrik jord och så. Jag vet ju att du har fyllt på mm. med näring. Mm. Så nej, jag, jag tycker inte att du ska göra någonting med den egentligen. Det man kan göra också är ju att man delar på plantan ändå. Även om den kanske inte är död i mitten så kanske man delar plantan i fyra delar och så planterar du ut dem bredvid varandra så får man ju mer och mer timmen mm. hela tiden. Men att, att så om den, då börjar man ju liksom om från noll lite grann. Så då, då får man ju inte så stora plantor, kanske inte första året, kanske inte andra året heller. De plantorna vi köper i butik vet jag inte hur gamla de är, men de är ju uppdrivna väldigt bra så att de blir stora snabbt antagligen då. Mm. Mm. Så eh, nej, du kan ha, ha kvar dem. Eh, det, det tycker jag. Mm. Har du provat att så oregano och timjan från frö? Inte oregano tror jag inte, men timjan har jag ju sått ifrån frö. Jag har sått den som heter backtimjan, den som du har fått en planta av, mm. eh, som blir väldigt lågväxande då. Mm. Så jag har ju jättemycket timjan mm. <laughs> som jag tänker att jag ska, jag har den i en pallkrage nu och jag har, jo oregano sådde jag ju också, för jag har ju en till pallkrage som är med oregano, den är ju sådd, jag har inte köpt så många plantor. Nej. Eh, och, och de bara står där egentligen och väntar, för jag tänker att sen när jag har eh, exempelvis ska jag göra min sån dammrabatt eller med en bäck med rabatt runt omkring och då tänker jag att det kan vara bra att få in sådana saker i den rabatten också. Mm. Eh, typ smultron och lite örter och sånt, för att ja, både att liksom utnyttja att man kan ha en ätbar rabatt och att det luktar väldigt gott, men mm. eh, också att liksom variera, då blommar ju väldigt bra. Oregano blommar ju jättefint, pollinatörer älskar ju det. Så när örterna blommar så är det ju bara en positiv grej tycker jag. Liksom man kan använda dem till matlagningen och sådär och sen så är det, gynnar det också pollinatörerna eh, med de här blommorna. Sen blir det ju inte de själva skälkarna eller vad ska vi säga, där blommorna sitter. De blir ju inte så bra att använda. Eh, men klipper man bara bort dem sen när de har blommat över så, så ser ju plantan fin ut igen. Mm. Det du kan göra är också att använda blommorna på timjanen till exempel. Mm. För det blir väldigt fint att ha liksom, på en sallad eller någonting. Mm. Det blir väldigt dekorativt, för de har ju smaken av den örten eller kryddan som man har. Mm. Men både oregano och timjan är ju sådana växter då, som man kan behålla år efter år och fortsätta skörda på eh, hela tiden egentligen. Ja. Eh, om vi kollar på lite andra örter då, då tänker jag till exempel persilja. Mm. Eh, Skiljer den sig någonting eller är det någonting som man skulle kunna ha år efter år också? Nej, utan persilja är ju tvåårig, så den växer ju ett år och sen lyckas man övervintra den så blommar den andra året. Eh, och sen så blir det ingenting kvar av den. Sen har jag hört att liksom många säger ja, men min mamma hon har persilja och den blommar ju år efter år, eller liksom kommer år efter år hela tiden, så den är ju perenn. Nej, mm. det är antagligen för att den frösår sig själv då på mm. platsen och mm. kommer. För det är ju väldigt positivt med persilja, just att den lätt frösår sig. Mm. Jag hade ju persilja i tunnelväxthuset förra året och det finns ju ganska många planter där. Eh, en del har jag rensat bort för jag vill inte ha den där men eh, den har liksom frösått sig och det är ju perfekt då. Mm. Eh, och då har väl den gått upp i blom eh, liksom första året, den har väl blivit lite stressad och börjat blomma redan första året då. Mm. Men eh, där behöver du ju så om. Mm. Så vill du ha bra persilja så behöver du så varje år. Mm. den. Mm. Men den är ju ändå en sån som man kan klippa ner och så kommer det nytt hela tiden. Jag mm. tänker en ört som det inte gör det, det är ju koriander. Ja. Den, är ju, den, är inte lika, den ger ju inte lika mycket skörd på grund av att när man väl har klippt ner den så kommer det inte någonting nytt. Eh, Nej. Vilket är en nackdel. Ja, det, ja det, jag har inte odlat så himla mycket koriander men det stämmer väl för att den går väl upp i blom sen. Mm. Så det, den är ju en sån här engångsskörd. Mm. Eh, och det har jag ju tänkt nu. Jag sådde ju en rad med koriander här i år. Eh, och som jag har blivit lite efterklok nu då. Att jag skulle ju sått kanske lite mindre. Och så liksom med lite intervall då. Så att man har till skörd. För nu blir det väldigt mycket skörd. Och sen kommer det inte komma någonting mer. Så att, eh, där kan man ju tänka sig för lite då. Och så lite i taget kanske. Och med lite några veckors mellanrum. Så att man har under ja. hela sommaren om man nu gillar koriander. Då. Absolut, för den blommar ju första året, det är ju precis som dillen gör då, men vi kan ju ta den lite senare. Men det som du sa där är ju också att du försöker få den att blomma nu då, så att mm. du kan spara fröna. Mm. Precis. Både till sådd och till matlagning. Ja. Mm. Eh, och, eh, ja, men jag har ju använt korianderfrö i matlagningen tidigare och det ger ju en väldigt god smak. Det är ju lite citrusaktig smak. Mm. Eh, eh, så det tycker jag är väldigt bra att ha i matlagningen Så det är bara en bonus om man kan få både blad och frön. Då. Mm. Ja, precis. Så det kan man ju använda och sen behöver du inte köpa frön nästa år. Då, förhoppningsvis så... Mm. så blir det en win-win där. Mm. Mm. Men dillen är ju också en sån då, den går ju upp i blom som bekant första året. Och den kan man ju ganska lätt också ta frön på. Den gillas ju också av pollinatörer och vi använder ju blom, alltså dillkronor det köper vi till och med i butik till kräftkok och liknande. Inläggningar Här är det också mycket man använder dillkronor till. Mm. Så den fungerar ju ungefär på samma sätt. Där kanske man kan plocka lite mer, jag vet mm. som sagt inte riktigt men det Den känns brukar ju som att... komma upp igen eh, om, om man klipper av liksom, och, och sparar bara några centimeter så brukar den ju ja, få nya. skjuta nya, nya skott ah. typ. Mm. Så, så den kanske är lite mer ekonomisk eller vad man ska säga. Ja, där precis. Då. Um, sen har vi ju basilikan, den mm. är ju likadan egentligen för den skjuter ju också nya skott om man håller på att plocka hela tiden, men den går också väldigt lätt upp i blom eh, om man inte plockar bort de här blomknopparna då. Mm. Men det är ju ett tips att man, eh, man plockar bort det som håller på att utveckla blommor, för att då skjuter den nya skott i de klykorna, eller vad man ska säga, där basilikan växer och så kommer det upp nya skott och då får man några blad till. Sen brukar de också vilja gå upp i blom jättesnabbt. Det är inte så att man hindrar blomningen för plantan vill blomma. Mm. Men du kan ju få mer skörd i alla fall än att du låter bara en liten stängel gå upp och blomma. Mm. Mm. Sen tycker jag ju att basilika är väldigt trevlig att ha blommandes också för att den luktar ju så väldigt, väldigt mycket mm. och lockar till sig massa pollinatörer och så. Mm. Så jag, jag brukar låta den gå upp i blomsen mm. eh, för att ja, det är fint. Mm. Men Brukar du någon gång klippa ner basilika? För jag brukar ju bara plocka enstaka blad här och var. Eh, och lite sådär. Eh, men däremot om man tänker då, till skillnad mot persiljan och dillen, där jag oftast bara klipper av eh, några centimeter över jorden. Mm. Eh, hur, hur gör du med basilikan? Eh, då brukar jag ta om vi tänker oss en tomatplanta, basilikan är en tomatplanta, och när vi, när vi ska tjuva tomaten så tar vi bort tjuven. Men det jag gör på basilikan är att jag tar bort toppen. Mm. Så jag tar bort toppen hela tiden så att tjuvarna utvecklas, och då får de tjuvarna nya toppar. Mm. Så tar jag bort toppen på dem, tjuvarna och mm. så utvecklas det nya tjuvar. Mm. Eh, så att det, det blir ju liksom en större och större buske kan man säga allt eftersom den växer då. Mm. Eh, så det är så jag brukar göra, för mm. att klipper man ner den ner till stammen så skjuter det inga nya skott vad jag har Nej. märkt i alla fall, utan Nej. då är det ju liksom skördat. Då är det lite som, som samma med koriandern då, att där har man väl klippt av hela så då, då blir det inget mer. Nej, det brukar väl vara så. Mm. Och det är ju samma sak med dillen också, att den kan ju liksom skjuta nya eh, typ tjuvar, eller vad man ska säga, som man kan mm. plocka bladen ifrån. Då. Mm. Um, ja, så det, det funkar ju bra. En, en annan sak som är peren också är ju mynta. Mm, Okej, okay. ja, det har jag aldrig provat att övervintra faktiskt, men det kanske funkar bra. Ja, det funkar bra. Sen, sen är det ju lite olika vilka gynnsamma förhållanden de står i då. Jag har ju två, man ska ju gärna ha det i en begränsad kruka eller sådär då ju, för mm. att den sprider ju sig som bekant. Mm. Men jag har två krukor som jag har mynta i nu och de är ju är ganska så alltså döda i mitt. Då. Mm. Så de, den har ju försökt att sätta ut liksom, utstickare eller så och föröka sig, så nu, just nu är det liksom, äh, säger, mynta i hela kanten bara, några toppar, men i mitten är det helt dött. Mm, mm. Och det är det jag menar med att liksom föryngra då, att jag skulle nu eh, kanske då ta bort hela plantan och sätta ner de här skotten i ny jord i mitten på krukan eller sprida ut dem lite grann då, mm. så att den får ny fart och kan växa då. Mm. Eh, för jag trodde faktiskt att den hade dött av, eh, av det här isiga kalla eh, som har varit under vintern då. Det är mm. nog lättare att ha den om man har den lite nedgrävd eller så. Mm. Den blir lite utsatt när den står uppe i en kruka hela vintern mm. tror jag. Mm. Men det kan man ju göra också då, det är ju väldigt rätt också att ta Typ sticklingar eller vad man ska säga på ja. den, för att den som sagt förökar sig. Ja, och de ser man ju ganska tydlig skillnad på alltså jämfört med de vanliga eh, grenarna, eller vad man ska kalla det ja. då, eh, att det kommer en ny stickling. Mm. Eh, och jag har inte provat att plantera om faktiskt, men jag funderar på att göra det för att eh, det kommer så mycket sådana eh, ja. regelbundet. Så att, eh, ja, varför inte prova? Och du kan ju också klippa bort topparna och sätta dem i vatten så kommer det att utveckla rötter. Men mm. det är ju lite mer gratis och smidigare ifall man har några som, som har rötter på sig som man kan plantera om helt enkelt. Mm, mm. Och den är ju precis som du sa där, det är kanske inte någonting som man ska plantera i en pallkrage eller så, för mynta har ju en tendens att bli väldigt, väldigt stor, ja. väldigt, väldigt fort. Men det är också en väldigt stor fördel, för man kan skörda väldigt mycket mynta mm. och det kommer hur mycket som helst. Så att man ska inte vara rädd där för att plocka Nej. toppar och sådär, för det, det skjuter nya toppar direkt. Så absolut, att, ä... när den väl kommer igång så kommer det jättemycket. Ja. Den blommar ju också då, mm. och är jättefin. Mm. Det, alla de här örterna är ju faktiskt väldigt bra för pollinatörerna. Mm. Så det är ju en fördel, absolut. Mm. Mm. Um, är det något mer vi tänker på som vi skulle... Något som är vanligt som man har kanske är rosmarin. Just det. Den skiljer sig lite från andra örter i växtsättet. Ja, det gör den. Det är ju mer som en buske, skulle man kunna säga. Den har ju mer en stam. Mm. Um, jag skulle inte säga att det är ett träd, det är ju snarare en buske. Mm. Uh, men den är ju... Peren också. Eh, och i södra delen av Sverige så tror jag att man skulle kunna ha den utomhus. Jag tror att i zon 1 kan man ha en rosmarin över vintern ute, kanske täcka den med en sån eh, juteväv eller så. Mm. Eh, I England vet jag ju att man har rosmarin alltså som buskar i princip, de växer och blir hur stora som helst. Mm. Och de blommar ju också år efter år, men är ju perenna så att de skjuter i nya skott och så. Mm. Och där kan man ju liksom kan man ju säga att man liksom eh, klipper ner lite grann så att de delar sig också och, okay. och sätter nya skott och toppar då. Mm. Eh, man ska ju inte klippa ner då längst ner för att då det är ju som med basilikan då att klipper du av längst ner så kommer det inte skjuta några nya skott. Nej. Utan man får ju liksom klippa ner lite grann ner i grenen så att den har chansen att att det finns några sådana noder eller vad man ska kalla det som, som skjuter nya skottar. Då. Mm. Och den kan man ju också ta sticklingar på. Då. Jag har en video om det, eh, om hur man kan ta sticklingar. Eh, det brukar bli lite olika resultat på det. Eh, men några av mina sticklingar det här året har tagit sig. Och jag har ju, eh, vad kan jag ha, kanske sju rosmarinplantor eller någonting. Och de har ju startat ifrån en. Så mm. jag köpte en planta och så tog jag sticklingar på dem för kanske tre år sedan eller två år sedan. Mm. Och så har jag liksom planterat om och, och fixat och donat. Mm. Det som är det är ju då att den inte är så härdig, så jag har ju den inomhus hela vinterhalvåret. Mm. Och då behöver jag ju ha en lampa på den. Mm. Men det jag har är inte en så här dyr växtbelysning, utan jag har den uppe i hallen under en skrivbordslampa, ja. ett sånt här lysrör liksom, ja. som är en liten lampa. Och det funkar jättebra, den blommar liksom på vinterhalvåret mm. när det finns en sån lampa. Mm. Så man behöver inte ha något special special där För att övervintrar den, den klarar inte av att bara stå, eh, utan man behöver ha någon typ av belysning. Mm. Eh, men det, det är ju jättefint, sen vill man kanske inte ha för stora plantor då, för större plantor då blir det större krukor och så blir det jobbigt att övervintra. Så att man mm. vill kanske hålla det till en liten sån, ja men vanlig blomsterkruka i fönstret typ, den ja. storleken då, Precis. då blir det ju ganska enkelt. Mm. Eh, men den funkar ju också jättebra. Sen... Det som man kanske inte reflekterar över alls egentligen, för rosmarin är ju sånt som man köper torkad kanske på en sån kryddburk, eller så köper man färsk rosmarin i butik och då får man liksom jättestora kvistar typ i en påse, färska så. Mm. Det, det tar skitlång tid innan de har utvecklats så mycket liksom. Mm. Jag vet min man skulle ha lite sån rosmarin till en GT någon gång när vi hade besök, och så kom han in och hade klippt en kvist liksom, och jag bara det tar typ två år för den att växa så mycket, liksom <laughs> vad gör du? <laughs> så så man, när man börjar odla en sak så får man ju perspektiv på det, för jag vet att det var någon som kommenterade också det här men när jag la upp det här om sticklingar på Instagram så, så pratade de om det, tar det lång tid eller hur? Jag bara, ja, ja. <laughs> det tar jättelång tid, mm. det är verkligen en tålamodsgrej, mm. men när man väl får bra plantor så så håller de ju sig bra liksom, mm. om man lyckas övervintra dem. Då. Ja, och man kanske inte alltid ska klippa av en hel kvist med rosmarin utan bara plocka enstaka blad. Då. Ja, eh. och lite små toppar då kanske och föryngra mm. den. Liksom, så. Mm. Eh, men den kan ju bli, liksom, jag vet en odlare jag följer i England, hon har ju en buske som är typ två meter hög, blommar supermycket. mycket. Mm. Eh, liksom, mm. ja riktigt häftigt. En annan sån här ört som kanske inte man ser som en krydda i, i matlagningen så, det är ju lavendel. Mm. Det kommer man kanske in mer på om man tänker söta bakverk och sånt. Mm. Har du, du har väl lavendel? Mm. Jag hade lavendel i en rabatt förra året som jag satte. Tyvärr så hade jag också lite marktäckande perenner där eh, som totalt tog över där lavandeln satt så den mådde inte så bra, eh, hade väldigt få skott och sådär. Eh, så nu under våren så valde jag att gräva upp den och sätta den i en kruka istället. Och den trivs ju superbra nu och då läste jag ju på lite innan jag då satt över den i en kruka hur den egentligen trivs mm. och den ska ju ha så mycket sol som möjligt, det ska vara ganska torrt Mm. Man ska inte vattna för mycket och den ska ju inte ha så där jättenäringsrik jord heller, Nej. utan det ska ju vara lite fattigt liksom, då trivs den ju som bäst. Så mm. att nu, nu blommar den jättebra. Mm. Eh, och jag tror att det är ganska smart faktiskt att ha dem då kanske i en kruka eller så, eller på någon specifik plats där man inte blandar upp med andra växter och sådär. Mina andra perenner kräver mycket vatten till exempel, mm. så att, man får ju hitta något bra sätt att avskilja dem på något sätt då, så att de får de bästa förutsättningarna. Ja, absolut. Ja, och det, jag håller med dig. Och det man kan göra med lavendel som man också kan göra med rosmarin, de känns ju lite lika liksom. Det är ju att man tar också sticklingar och rotar dem då. Det som jag har fått bäst resultat på är att jag bara har satt ner dem bredvid lavendelbusken där de växer och trivs då. Mm. Så, och så hoppas att de rotar sig där och så, sen kan man kolla på hösten kanske om man kan plantera upp dem i andra krukor eller sätta ut dem på något annat ställe. Mm. Men det kan man ju också göra för att föröka då, för jag tror också att jag där har haft typ en buske och nu har jag kanske fyra i alla fall som är väldigt stora, jag hade kunnat ta hur mycket sticklingar som helst egentligen på den. Mm. Det får bli ett kommande projekt ifall mm. man skulle göra någon, man kan ju göra som en rabattkant liksom med lavendel, det är ju jättesnyggt då. Mm. Men den kan man ju använda, jag har inte använt lavendel så jättemycket, det jag använt lavendeln till är ju att ha i tvål som jag gör, mm. Eh, och då köper jag bara tvålmassa så jag håller inte på med lut och grejer utan eh, ja, tvålmassa. Eh, jag har lagt lavendel i påsar och har det i garderoben, typ så. Mm. Det är ju en sån gå bort-present eller någonting. Mm. Eh, man kan ju också använda lavendel och eh, blanda det med socker så man får ett lavendelsocker mm. som man kan använda när man bakar eller ha ren lavendel i typ drömmar har jag gjort med lavendel, mm. det blir ju jättebra. Ja, precis. Då får man ha väl avvägt där så att det är rätt mängd bara, så ja. att annars blir det lite tvålkänsla på det. Det är ju det, så det, det är kanske en sån här, precis som koriander är en sån här hat eller gilla-grej. Ja. <laughs> Antingen tycker man att det bara smakar badrum eller så ja. <laughs> är det okej <okay>, liksom. <laughs> precis. Um, det man ska tänka på där är ju att man inte ska plocka lavendel när den är överblommad. Utan snarare precis innan den slår ut. För mm. det som är med de här aromatiska oljerna är ju att de avdunstar mm. när, när det blir varmt och när det torkar. Mm. Så du får ju inte samma smak på lavendelblommorna om du plockar dem för sent. Mm, okay. Och det är ju samma sak med andra örter att du helst inte ska torka dem för luftigt eller förvara dem för luftigt för då är risken att liksom oljorna försvinner ur de här örterna. Mm, okay. så, så det kan man ha i åtanke, att liksom man torkar dem ordentligt men sen förvarar man dem lufttätt så att eh, de håller sin smak på mm. ett bra sätt. Mm. Det man kan göra med alla de här örterna då det är ju att blanda örtsalt och det är inte så svårt egentligen. Jag har inget direkt recept på detta, utan jag brukar bara köra. Jag har en matberedare, heter det väl, en sån där mm. mixergrej. Och så hackar jag upp allt jag kan hitta, ganska grovt, och maler ner det. Och sen tar jag en större bunke och så blandar jag ihop det med salt. då. Mm. Och då brukar jag kanske ha 50% örter 50% salt. Mm. Det är kanske den... Mm. För att man vill ju inte bara att det ska vara örter när du ska salta maten. Nej, liksom. Så ganska mycket salt. Eh, och sen så, när du då kör den här mixen sen igen i matberedaren, när du har blandat i salten, eh, så kör du den, liksom, det beror ju på lite hur mycket, men jag brukar få köra flera omgångar, liksom, för jag gör mm. mycket på en gång. Eh, då kommer den ju börja vätska sig, för saltet drar ju ut vätska ur mm. örterna. Mm. Eh, och då tar man den här smeten, eller klaffsiga <laughs> grejen, ja. liksom, och lägger den på en bricka med bakplåtspapper, eller en plåt, eh, och kör in i ugnen och har den på 100 grader ungefär, eller så torktemperatur. Mm. Du kan ha lägre också, vi har mm. svårt att ställa in vår gamla ugn till lägre ja. <laughs> temperatur. Och så får det ju gå där, och det tar ganska så lång tid, det gör det. Mm. Och det kommer bli som en stor saltkaka på plåten. Mm. Så det du får göra sen är liksom att bryta sönder den här saltkakan och mosa sönder det, mm. så att det inte blir så att man tror att den är torkad men inuti är den fuktig. Ja, så man får jobba med den lite grann, men sen har du liksom ett örtsalt. Mm. Eh, som jag har på burk då, så jag har inte köpt örtsalt på två eller tre år nu för att det örtsaltet jag gör det räcker så himla länge. Mm. Eh, för jag gör stor omgång liksom. Mm. Eh, och jag tycker inte det spelar så stor roll, man kan ju göra olika typ smaker. Alltså att någonting passar bra till fisk och någonting till det här eller så. Mm. Jag, jag gör inte det utan jag använder samma till allt. Mm. Men... Mm. Har man inte tillräckligt mycket örter så kan man ju också dryga ut det med typ morötter och, och eh, rödbetor och sådana saker också. Så man kan ju lägga in andra saker. Lök kan man ju ha med, jag brukar mm. ha gräslök i då. Men mm. eh, har man inte det så kan man ju lägga i vanlig gul lök mm. och mixa i för att få mer. Mm. Eh, men det är ju ett väldigt bra tips. Mm. Eh, och sen så finns det ju någonting som vi kanske ska nämna när det gäller det här med örter och det är ju att man skulle kunna bygga sig en sån här örtspiral. Mm. Och du har aldrig hört talas om Nej. det? Eller? Nej. <laughs> eh, och det har ju egentligen med permakultur att göra, alltså det här med att man eh, odlar mer hållbart och inte så strikt utan det är en lite mer vildväxande, eh, hållbart system och så. Mm. Eh, det som är med en örtspiral, det är att man bygger upp med stenar eller tegelstenar, typ som en liten ja, spiral, en liten labyrint eller vad man ska mm. säga, ett litet berg mm. kan vi kalla det. Mm. Eh, där toppen på berget är eh, det som tål mycket torka då, och mm. längst ner på berget är det det som tål eller, eh, behöver ha mer fukt. Mm. Eh, och att eh, alltså man fyller hela den här spiralen med jord då. Mm. Mm. Och sen så är det en massa olika, så här att den här örten ska stå där för att där finns det mycket skugga men det är torrare läge och mm. den här växten ska stå där. Så man kan liksom få ganska gynnsamma förhållanden för väldigt många örter på grund av det här med skugga och torka då. Mm. Eh, jag har inte gjort det, men jag vill göra det. Men ja. vi får se när jag, när jag kommer till skott med det, men ja. det är ju en sån grej som då behöver man inte ha massa olika ställen att ha örterna på, nej. utan då har man ett bra förhållande till alla. Mm. På grund av den här tekniken då. Ja, det känns ju lite tidskrävande, men å andra sidan så känns det också som att det skulle bli väldigt dekorativt. Ja, fint. det blir väldigt fint. Mm. Mm. Så det, nej, det är någonting som man kunde testa på i så fall. Mm. Och då är ett tips då att ha den här örtspiralen ganska nära huset. Ja, så precis. att den inte sitter längst bak i trädgården, för Nej. att örterna är ju det som du behöver ha snabbt och fort när du ska göra en tomatsås eller när du mm. ska lägga i lite dill till din potatis eller mm. någonting sånt där. Va? Så örterna ska vara nära. Mm. Jag har ju nästan alla mina örter i krukor som står i utrymmet så att det bara är några steg bort, liksom så att man direkt kan plocka till matlagningen. Ja. Det, det underlättar definitivt. Mm. Ja, men det här var ju ett litet örtigt kryddigt avsnitt. Jag hoppas att ni har eh, fått någon information som gynnar er odling framöver. Och vill ni se mer om det här med till exempel rosmarinen då så är, går det ju bara att titta på min Youtube-kanal, Glädjens odling. Eller följa mig på Instagram där jag heter gladiens odling